Jag heter Gregor. Jag är redaktör på Slöjd.nu och där redigerar jag slöjdlexikon. När jag inte arbetar där så arbetar jag på Uppåkraskolan i Staffanstorp som slöjdlärare. På min fritid då älskar jag att göra sånt som alla vill ha av det som ingen vill ha. Och det kan exempelvis vara att restaurera gamla verktyg eller att restaurera stora hus som håller på att rasa.